Det är njursluftet du står och kämpar med där. Ja, precis. En om dag. Ja, ja, visst, visst. Nej, det är bra. Jag har faktiskt också avgett ett litet nyårslöfte. Jaha, vad är det då? Jag har bestämt mig för att jag ska sluta skita på offentliga toaletter. Varför det? Det är så ofräscht. Måste man gå så måste man väl gå. Ja, ja, visst, visst, visst. Jo då. Nej, jag ska börja skita i dem istället. Men vad skiter du nu då? På locket. Nej, nej, jag har väl vuxit ifrån det där lite grann. Nu lär det bli mer av en fylld grej, va? Så vi får hålla det där.